presenteras av Bandypuls och Länsförsäkringar Skaraborg. Daniel Andersson får in en boll till slut. David Karlsson finns med där inne. David Karlsson, han gör sådär. Han gör 1-0 för Vila Linköping som... Stormen som bryter ut. I så fall om 5 sekunder. Ja. Och det sitter den också. Martin Johansson slår in 2-2 för Vila Linköping som... Andreasson, han svarar med en riktigt fin boll här framåt. Daniel Andersson, där sitter 3-0 för Villa Linköping. Martin Johansson, och då sitter nästa boll för hemmalaget. 4-0 till Villa. Om det eventuell hall. Ja, diskussionerna där var ju igång gott och väl innan de börjar här. Fin boll här från Helmers, nu är läget för Samuel Hellavori. Och där har vi den väl... Ja, Daniel Andersson spelar som allt. Karlsson, David Karlsson håller i, och där sitter också 5-1 för Villa. David Karlsson. Nurén. Och han gör det där så vackert. Magnus Nurén, den gamle, kan fortfarande. Fall. Framoffensiv för Villa. Lars Fall. Och den har prytts i första läget, och sen ser det ut som att det är Nätaller och... Västerås, och ställningen där är 8-3. Magnus Murén, och där sitter 8-1. Sändningen presenteras av Bandypuls.